Ja, men då ska vi ta en låt ifrån Västra Dalarna, Västerdalarna. Närmare bestämt från Lima. Och Lima, det ligger väl, ja, mellan Malung och Sälen. I höjd med Transtrand ungefär. Väldigt nära Norge. Och den här låten, den går i D-moll. Det är fyra små repriser. Och första går i D-moll och de andra tre går i D-dur. Och jag har en lite bakvänd stråkföring på den här, och det beror på en inspelning. Jag kommer inte ihåg vilka som spelar, men alltså jag har lyssnat på en inspelning på kassettband för länge sedan. Och då uppfattar jag stråkföringen som jag gör nu. Den är ganska lite bakvänd. Men det är vanlig Västerdals stuk, väldigt mycket tryck på ettan och sådär. Den går ungefär så här. Thank you.
så det kan. Tempo där på slutet. Men okej, lycka till!